Jonas Jakobsson, karriären är över efter Paralympics här i Rio. Hur ser du tillbaka på det här mästerskapet? Ja, det här var väl för mig egentligen... Jag kände redan från början att det var... Jag var inte riktigt här. Jag hade nog checkat ut någon månad innan jag kom hit egentligen. Var det svårt att hitta gnistan liksom? Eller? Ja, den fanns inte där. Den var helt borta. Hur kom det sig att du ville hit från början? Alltså jag hade ju tänkt sluta direkt efter London, men vi hade ingenting att fylla på med efter. Så vi jobbade en del med det och har gjort det jävligt bra. Så nu hade vi ju med oss 5 nya skyttar som inte varit på Paralympics tidigare. Och Pernilla som är förbundskapten och frågade mig året efter London om jag kunde tänka mig att köra VM 2014 för att ta en kvotplats till Sverige för att säkra upp att någon av de här nya skulle kunna komma hit. Så då gjorde jag det och vann, ja, tog 2 guld på VM och sådär. Och sen visade sig att det så småningom så blev det att de här nya plockade in sina kvotplatser också. Och då frågade Pernilla om jag inte ville åka hit och vara mer, hade en mentorsroll för de här nya också. Så det var egentligen min uppgift när jag var här, kan man säga. Hur har det varit att vara den mentorn eller trupppappan eller vad man nu ska kalla det? Ja, det var ju kul. Det har gått bra för våra rookies här. Filip med 2 finaler och Elinor slog pers i första grenen. Håkan Sköld gjorde en fantastisk match på luftpistolen första. Var med topp 5 faktiskt i halva matchen. Så att det har gått riktigt bra, så det var kul. Martin har säkert lärt sig massor med grejer under tiden han var här också. Så att. Hur känns det för dig att liksom lägga bussan på hyllan nu, men bevisligen finns det ju sådana som kan ta efter? Ja, men det är skönt. Då känns det att det fortfarande finns att det finns en fortsättning för svensk handikappskytte då. Under karriären tog du en bra bit över 100 internationella mästerskapsmedaljer, 30 paralympiska medaljer, varav 17 guld. Mm. Vad tänker du när man rabblar upp de siffrorna? Det är först nu man kan reflektera över det egentligen. För att under tiden när man är mitt inne i karriären, så då ringer det att stanna upp och tänka på sådana saker. För då är det fullt fokus på nästa tävling. Så det är först nu man egentligen kan njuta av det och vara stolt över det man har gjort. Men att du tar medalj i 9 av hela 10 paralympiska mästerskap, det är ju sjuka siffror. Ja, jag är nog den enda som har tagit guld i 9 spel i rad. Jag tror inte det är någon annan som har gjort det. Och det kommer nog bli ett svårslaget rekord. För det är inte lätt att ta guld i 30 år i sträck. Då. Hur har du kunnat hålla den höga klassen under så många år? Ja, det är mycket träning. Det finns inga envägar. Det är bara så. Och det är det som också gör att när sen inspirationen inte finns där. Och man egentligen känner att man har ingen lust att åka och träna. Då räcker det inte, för att... Oavsett vilken idrott man håller på med, om man ska bli bäst, då måste gnistan komma inifrån. Det går inte att någon annan talar om för en att man borde, eller ska du inte åka och träna nu, eller ska du borde göra det här och här. Det kommer inte räcka. Elden måste komma från insidan, annars så räcker det inte. Om du ser tillbaka på karriären, är det stolthet du känner, är det glädje, eller vad är det liksom för känslor som kommer fram? Jag har inte hunnit tänka så mycket på det, men det är klart att jag är stolt över det jag gjort. Det är många år. Det är ju, jag menar, när jag började och tog mina första guld, då höll ju Stenmark på. Björn Borg vann Wimbledon och så vidare, så det är ju några år sedan. Gött att ha tävlat nästan bredvid den skaran, eller vad man ska säga. Ja, så är det ju. Zlatan tror jag inte ens var född. Så att, ja. Vilka är dina starkaste minnen? Ja, det är första spelen 80 naturligtvis. De första är säkert alltid lite speciella så. Sen är det ju Aten när jag vann alla 4 gulden där. Och det tror jag inte kommer hända att någon gör igen. För där var jag i riktigt bra form. Sen är det naturligtvis London senast när jag tog sista guldet. När jag vände där med 2 skott kvar, det såg riktigt mörkt ut. Det är egentligen enda gången de sista 6-7 åren när jag verkligen haft gnista, det var den matchen. Är det viktigt för dig att kunna liksom lämna den här karriären bakom dig nu med liksom rekord och liksom fantastiska siffror och sånt där?
Ja, rekord det kommer ju alltid att slås. Sen, det är några jag har som inte kommer kunna slås, för där har man ju, de grenarna finns helt enkelt inte kvar längre. Det är också en fördel när man håller på länge, de lägger ner en del av grenarna. Nej, men det är, naturligtvis så är det ju fantastiskt att ha den CV:n bakåt som man har. Är det en besvikelse för dig att du inte fick ta guld i ditt 10:e raka Paralympics? Jag hade naturligtvis velat göra det, men jag visste... Jag hade det på känn redan för ett halvår sedan att det här... Jag har tränat mycket på vägen hit, men det har inte svarat alls. I vanliga fall när jag tränar, kanske som jag har gjort, 6-7 timmar om dagen, varenda dag i veckan, då efter ett tag så kommer poängen, men de har inte gjort det. Så jag visste ju redan innan jag åkte hit att det här kommer inte att hålla. Och då kunde jag mer fokusera på andra saker än mitt eget skytte egentligen. Och titta tillbaka en bit över 40 år i tiden, varför blev det skytte från början? Min pappa skjuter mycket och mina två bröder har gjort det också. Min mamma skjuter lite grann också då, så att det är ju egentligen därifrån det har kommit. Vi har hållit på med skytte i familjen. Familjen Jakobsson är en skyttefamilj man då? Ja, var i alla fall. Ja. Det är väl jag som har hängt i längst. Du, vad händer nu då? Ja, det ska bli lite intressant. Jag har egentligen inte bestämt vad som händer nu, utan nu får vi se vad det blir för erbjudanden som kommer upp och sådär. Jag har väl fått några stycken redan här då, så får vi se vad som händer. Utan att gå in på detaljer vad det är, men rör det sig liksom inom skyttet? Är det där du tror att du kommer hamna? Ja, antingen inom skyttet eller inom idrottssektorn i stort. Dels har jag ju sysslat med en del andra idrotter också. Sen i och med att jag har varit med så pass länge så erfarenheterna jag har från de här paralympiska spelen, de här 10 som jag har varit med i, så kan man säkert göra nytta inte bara inom en idrott utan säkert inom alla idrotter. För att om man ska göra en satsning för att nå hela vägen fram, då är det väldigt mycket som man måste göra lika, oavsett om det är friidrott eller skytte eller simning eller vad det är. Man måste göra upplägget på samma sätt. Idag heter Sveriges förbundskapten för det paralympiska skyttelandslaget Pernilla Svensson. Är du sugen på att ta över hennes jobb ändå? Nej, vi får se om Pernilla vill vara kvar och sådär. Och vad som händer, det är som jag säger. Vi får se vad som händer närmaste halvåret kanske. Vad har skyttet betytt för dig om man ser till att du lever med ett funktionshinder? Ja, det är klart att det har betytt mycket. Det har det ju gjort. Alltså, sen att det just blev skytte var ju beroende på att vi höll på med det i familjen. Men jag har ju sysslat en del med lite basket. Spelar ju Paralympics 88 i basketen också. Och fuskar lite andra idrotter också. Då. Så att idrott överhuvudtaget har naturligtvis spelat en väldigt stor roll. Och det har gjort att man har kommit ut och fått se mycket naturligtvis. Och man har väldigt, väldigt mycket att tacka idrotten på det sättet. Nyligen här så deltog du i en show för Brasiliens största sport-tv-kanal, Red Carpet. Kan du berätta lite om det? Ja, de väljer ut några av stjärnorna. De valde ut några under OS då, så de valt några stycken här under Paralympics också. Under OS så var det ju, jag tror den första var Safa Powell, friidrottaren som de intervjuade. Och jag var den de ville ha som avslut på hela den serien då. Så att jag gjorde den igår. Ganska, ganska kul sätt att intervjua. Och de har ju ganska mycket tittare då. Programmet innan mig hade de 5 miljoner som kollade på programmet. Så att det är deras största tv-kanal. Du ser väl till att bräcka de siffrorna? Ja, vi får se. Men ni gick på USA-Turkiet i basketen, om jag förstod saken rätt. Mm, var det? Ja, vi får titta på den. Ja, USA vann ju den ganska komfortabelt då. Hur stor är basketen i ditt liv? Ja, nu är det ju, finns den ju inte riktigt på kartan, men jag spelar ju från mitten på 80-talet till mitten på 90 ungefär där. Och spelade i landslaget 6 år eller någonting liknande. Sen sa jag ifrån för att det krockar för mycket med skyttet då. Men så det har blivit några år där också. Känns det som att du har fattat rätt beslut att lägga av?
Ja, absolut. Det har jag gjort. Jag kände ju hela vägen här att jag inte hade gnistan och viljan egentligen. Och har man inte viljan att vinna, då ska man inte vara kvar. Då tackar vi för de här åren, Jonas. Ja, tack så mycket.